Hallå, vart är de? Vart är de? Hon bara, alltså det här är så cool. Look at this shit man. Alltså vi typ såhär, vi fett högt upp mannen, kolla. Go, go, go. Vänta på dem. Kom. Kolla Hey, hey. Jag går och hämtar dem. Åh, oh, alltså, sitter räckerna, fan. Sitter de där inne. Backar de eller? Nej, de är borta. Nej, backar de eller? Vem vill? Nej, jag filmar. Du är sjuk i huvudet. Alltså, jag är fett rädd nu. Backar de eller? Nej, de bara står där uppe. Alltså, kolla hur högt upp då? Nej, men vi ska längre bort i vattnet. För vi är där på bad boy, för vi är trötta på livet. Är de min där på bad boy? This shit is fucked up. Det här är fucked up, yeah. This shit is bugging me out, man. Come on, let's do what we alltså, can. Det är typ såhär 20 meter ner, mannen. Let's 30? Yes, that is 30. Hey, nu ska man pipa in i den där reflexen. Annars är det inte kommit. Annars är det inte kommit. Skit, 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 skit. Hey, come on. Oh my fucking god. Oh, super! Shut the fuck up, man! Kolla, akta tåget åker, jag filmar. Det är cool, ey! Ey, jag vill bajsa här i tåget. Take a shit straight to the net! Någon har fått mot i stopp där, ey! Ja! Va? Vad sa du? Vad sa du? Vad sa du? Det är så att de kommer ner här. Va? Vita! Va? Ja, oh shit, ska vi tagga tillbaka eller? För jag tänker inte bli buster för ingenting alltså. Ja, bro, jag kommer bli buster. Gå tillbaka, gå tillbaka, go. Cause I don't wanna get busted. Du håller i räck, asså det är psykos det här. You're gonna fuck me, I'm free to eat. Ah, fitta slog i huvudet! Fitta vad ont du gjorde! Ajajajajaj! Oh my god. Kolla, du var liksom, what the fuck man? Alltså jag slog i huvudet, jag slog i mitt fucking huvud. Va? Abu ja. And the bird man. Krr, krr. And the bird boy. Alltså orkar jag en målning där på väggen? Kolla, de har målningar här. Nej, men jag tänker inte...